Det var banne oss det dummaste vi hört sen vi blev konfirmerade. Ni kommer bli helt exkommuniserade. Uteslutna. Ingen kommer vilja snappa med er era ihåliga kanoter. Hon umgicks med sin bror en gång. Det låste in sig i min salong. Antag att äktenskapet kan lösas upp på något sätt. Då blir resten lätt. Jean Parker kan äta upp sin jantelock. Som någon slags musikalversion av Game of Thrones. Skriv ditt testamente i tid. Jag upplever att man syndar mindre som änka. Oväntat och lite tyst. Som Englands drottning är utbytbar. Du kan inte bara kasta ut mig. Tänk på de högre makterna.